Har du startat? Okej. Hello! Hej Sverige! Hej Norge! Hej allihopa! Vi är ju på CAIAs YouTube-kanal. Mm-hmm. Vi, CAIA Queens. Hej, hej! Kallar vi oss själva. Vi ska sminka oss idag. Yes. Och vi ska göra en... vardags sminke. Ja, men inte med våra ögonskuggspaletter. Nej, nej, nej. Utan... our face palette. Vi har ju fyra färger. Kommer du ihåg vad alla heter? Sassy, classy, edgy och cute. Åh, herregud. I did my homework. För att de här är faktiskt jättefina att ha på ögonen också. Mm. Alltså verkligen. Jag använder ju till exempel varje dag classy highlighten på mina ögon. På ögonlocket. Jättefint. Så fint. Ja. Men häng med, vi ska sminka oss och vi ska bara prata om det göje. Vad göje är det? Det göje. Vad betyder det? Gott liksom. Skoj. Skoj. Ja, men ja. Det göje livet då. Okej, men då börjar vi då. Ja. Tyvärr just nu så är classy slut på hemsidan. Men den kommer in mycket snart. Det är bara följ oss på CAIAs Instagram. Mm-hmm. Så vet och så kan du väl också koppla på sån nyhetsbrev. Så du får sån bling bling. Men titta. Men titta, jag vilken kärna. Men jag tänkte faktiskt använda om jag får låna den. Ja, den kommer du få. Edgy. Jag kan ta cute. Ja, för då ska jag contoura med Edgys bronzer färg. Och jag tror att jag kan ju ta lite mer på ögonen medan du håller på med det. Så kan jag blenda lite grann och jag startar med blush one. Det här är faktiskt min favorit blush också. Älskar är det? Och jag är inne i sassy. Mm-hmm. Alltså den här ja. Älskar jag. Väldigt, väldigt fin. Men du, hur gammal är du? 27 år gammal. 27? Ja. Ja, ah, så du är 90. 92. 92 år? Ja. Alltså du är 2 år äldre än mig. Jag tänkte på det. Ja. Och hur länge har du hållit på med YouTube? YouTube-kanalen min tror jeg er sånn 4 år gammel. Men jeg har bare holdt på i 1,5 år. Nesten 2 år nå. Oi, og det har gått så snabbt. Men det er ikke så mange som holder på med YouTube i Norge. Nei, det er ikke som Sverige. Nei. Nei, det er ikke så, men vi er jo halvparten av innbyggerne som dere er her også. Innbyggerne, hva er det? Ord, innboende. Av folk. Vet, hvor mange millioner var vi i Norge? Sjekket ikke vi det? Var det 6 millioner? Hun vet ikke det selv. Nei. Jeg vet ikke. Jo, jeg tror det. Nei, gud, hvor mange er dere her? 10. Ja, da er vi sånn 5,5. Ja, ok. 5,3. Men du er jo lite som typ Therese Lindgren i Norge. Hæ? Jeg mener så... litt av alt? Nej, men jag menar att du, när man tänker i en YouTube-kanal så får man liksom lite samma vibe som Therese Lindgren. Det är väldigt... Åh, det är komplimang. Ja, men det är väldigt härligt, det är väldigt varmt, inbjudande, personligt, alltså glad. Fortsätt, fortsätt. Nu ska jag faktiskt ta bronzerfärgen i sassy, måste jag bara ja. Peka. Jag byter över till färgen brons. Men hur länge har du tyckt om smink? Åh, gud. Alltså, för jag hatade sminket. Va? Alltså när jag var liten. Vad säger du? Ja, jag likte det inte. Jag ville inte ha mascara, jag ville inte ha no, alltså det här, nu snackar vi sån när jag var kanske 13-14 år. Oj. Då spelade jag fotboll och jag var alltså I did not like makeup. Oj. Och så när jag var 15 boom. Så skedde det nog. Och jag körte på, jag körte på. Jag sminkade alla sammen, jag sminkade mamma, jag sminkade vännerna mina. Och så blev jag gal, så då har jag ju hållit på med det i 12 år. Men tycker du att det är kul att sminka andra? Ja. Jeg liker veldig godt å sminke. Jeg får ikke tid så mye nå lenger som jeg gjorde før. Nei. Men herregud, jeg sminket alle før. Jeg sminker jo liksom litt de faste som jeg har hjemme. Mm. Jeg har liksom noen faste som jeg sminker opp. Men jeg har ikke tid til å liksom sminke, eller ta oppdrag og sånn. Nei, nei, nei. Nå skal jeg gå inn med min favorit rouge borste. Altså F05. Magisk ja, som rouge. Men du har begynt å sminke mammaen din litt. Alltså lite, men jag hatar ju att sminka andra. Ah. Alltså jag är inte bekväm i det. Men nej. Mamma, hon, det blev så himla bra. Alltså, dere må faktiskt like den videon här eller kommentera under. Hvis dere vill att du ska sminka mig. Eller jag sminka dig. Oh my god. Det hade varit så gøy. Ja, det hade faktiskt varit jävligt roligt. Men jag blir så nervös. Ja, men det är alltså, det som är bra. Så. Nu går jag in i classic-paletten för att det här är min favorit-highlighter och jag kan inte ljuga om det. Även fast den är slut, ja. Så är det bara så. Men den som väntar på något gott väntar lite förgäves. Nej. Nej. Du är ju våran nya CAIA Ambassador, CAIA Queen, face out, in the CAIA team, family. Vad kallar man det liksom? Nej, alltså,
Du vet bättre än mig. Ja, ja, men det är, du är ju en del av oss nu. Ja, och det är så jäkla gött. Det här är min första gång på kontoret och det är akkurat så fint som man tror. Alltså som man ser för sig, det är finare, det är bättre liksom. Det är det. Ja. Du är ju typisk som de här amerikanska YouTube makeup gurus. Du har ett helt rum med bara smink, alltså alla lådor. Tänk att det bara ligger uppradat så här. Drrrr. Ja, det är väldigt mycket. Men är smink liksom det absolut bästa du vet? Ja. Utan tvivel. Eller hela liksom allt sminke är det som det är liksom kreativiteten min och liksom kunskapen min. Och så har du hudpleje som är sån där guilty pleasure. I love some good skincare. Parfyme. Ja, du älskar parfym. Älskar jävlar parfym. Jävlar vad mycket parfymer du har. Alltså, och så jävla mycket mer det ska bli. Alltså, det är, nej men det är helt sjukt. Ja, alltså, fatta att hon öppnar en garderob. Ja. Och där står det typ 200 parfymer. Ja, typ. Ja, det vill jag faktiskt tro. Vad är ditt bästa sminktips? Det är många, men sån typ... du får aldrig fin makeup. Hvis ikke du tar vare på huden din. Nei. Veldig, veldig viktig. Gode verktøy, altså, eller godt verktøy. Hæ? Verktøy, altså... Pensler? Ja, eller generelt. Altså, ok, ja. Verktyg? Ja. Ikke ta for mye produkt. Bygg deg heller liksom opp til et resultat. Ja, det sier jeg alltid. Lett handtag og liksom... Ja. Vær forsiktig. På en måte prøv å bygge deg opp. Blend, bruk tida di hvis du har tid. Ja. Hvis ikke, så er det liksom bedre å ta for lite enn for mye. Jeg holder helt med. Med en gang. En god sminke, det er liksom relativt soft, godt blendet. Ja. Altså, du kan jo også være crazy, masse farger, gøy. Men jeg tenker, hvis du skal ha en hverdagssminke, så er det liksom, the blending is key. Exakt. Og verktøyet ditt, og alt det du bruker på ansiktet. Men hva er din go-to look liksom? Min go-to, det er litt sånn her, litt mørkere crease. Mm. Skimmer på øyelokket, en soft liner. Mm. Og masse mascara. Ja, du er and verkligen. And some nude lips. Du gör mascara. Jag kör på. Ja. Det är du också. Jag med. You're a hotel. Ja. Alltså jag måste säga, för du och jag gillar ju verkligen en vad heter det, markerad crease. Ja. Och vi har, jag har ju gjort den här borsten E12 för det. Mm. Men jag har på senaste tiden börjat älska och lägga med den först. 02. Ja. Alltså och bara verkligen markera creasen. Mm. Älskar. Men om du får liksom drömma, hur länge hade du sminkat dig då? Alltså inför en fest? Jag liker egentligen inte att sitta. Alltså jag kan sitta. Jo jo jo. Alltså hvis jag ska med vänner mina, vi ska ut, vi ska liksom dansa, dricka, ha det gøy. Ja. Då kan vi planlägga och sminka oss sån från klockan 4. 5, 6, 7 och så bara hår, face, allt. Då kan jag sitta i evigheter, men 2 timer. Nå skal jeg ta highlighter, the color. Først skal jeg bare ta den på fingeren min, for da får jeg masse pigment. Mm. Det gjør jeg ofte på skimmerskygger. Skimmerskygger? Skimmerskygger. Altså, ni låter virkelig som troll. Nei, nice. Men gud. Jeg føler ikke det. Men hva tykker du om Stockholm nu da? Nu når du har vært her? Nei, men jeg har jo vært her før. Jo, men jeg mener... jeg elsker at alt er så tilgjengelig. Ja. Alt er på ett sted. Og det er jo ikke hjemme der hvor jeg bor. Men jeg skal ikke flytte gjerne hit på kontoret. Men skulle du kunne tenke deg å flytte til Stockholm? Ja. Ja, det er så? Ja. Men for det er jo helt olikt fra hva... Nå bor jo du ute på landet i Norge. Ja, det ser sånn ut. I hus og så. Ja, skikkelig familiekjæring. Ja. Men det er nice. Uten familie. Altså, jeg måtte ta leppene, for jeg klarer ikke av å sminke meg uten... Altså, det er også et tips. Mm. Altså, typ gjøre leppene i midten av er sminkrutin. Så att man liksom börjar se. Ja, för då ser du allt. Ja. Ofta så kan det bli lite mye hvis man har tagit väldigt masse på ögonen. Exakt. Och sen mörk läppe så bara, oh! Ja, nej, nej, nej. Ögonskugga fortsatt. Tycker du ögonskugga är roligt? Mm. Jag syns det är det morsomste. Jag syns det liksom är väldigt göj. Ja. För då kan jag göra så mycket forskjellig. Jag tyckte också att ögonen var roligast. Jag lånar den där. Mm. Till att jag... För några månader sedan började jobba på väldigt mycket sminkprodukter som ska in i huden. Ja. Och sen dess, nej, alltså min basrutin. Ja. Fy fan vad kul det är. Ja. Men vad är du sämst på när det kommer till ditt smink? Vad är du riktigt jäkla kass? Ingenting.
Nej, jag tulla. Så klart. Ja. Jag tror kanske att det när du säger jag kan kanske bli i perioder lite kreativ sån för att pröva liksom sån blått, grönt, gult. Ja. Och så lägga liksom sån rainbow eyeshadow, alltså ja. Någon gång så är det sån nej. Nej, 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 nej. Jag orkar inte. Och jag är dålig på att göra en hel matt. Alltså du vet så här när man bara ser att den är riktigt så här matt ögonskuggslook. Ja, det är kul då. Jo, men jag får inte till det. Nej. Jag tar Cute Palette and the Bronze Shade på en E11. E11, den är trevlig. Ska jag bara dytta den lite inåt pupekanten. Liten effekt. Alltså det är därför man älskar de här facepaletterna. Ja. För att det är helt plötsligt som att du får fyra stycken asstora ögonskuggsfärger i en palett. Så grejt när du ska resa så kan du liksom ta med dig ett palett och så brukar du det in your face and exakt. On your eyes. Men om du ska sminka dig jättefort, var helt ärlig nu. Ja. Hur lång tid tar det? Kvarter. Alltså 15 minuter. Du kan det. Ja, jag kan inte det. Hä? Jag kan inte. Jo, det går fort. Jag kan alla steg rätt på. Nej, alltså jag måste vara jätte. Nej, jag kan verkligen inte. Men vad är ditt vilken är din favorit typ av produkt? Typ som jag är besatt av brunpuder och mascara. Mascara. Mm. Love a good brow gel. Ja. Läppstift. Oh. Nå ska jag bara vippa mina vipper lite för jag går in med mascara. Nu ska jag då, om någon inte ser vad jag gör. Jag ska göra mitt steg som jag alltid måste göra. Det här piggar upp ögat och det gör att fransarna, oavsett om du har korta, långa, separerade eller täta fransar, att det bara ser tätt ut. Mm. Och det är den här mörka fransraden som inte är svart, som inte är liquid utan som bara är lite smudge. Och jag går in med Space Intense Mascara. Herregud så mycket vipper man får. Alltså bara se nu, var snäll. Följ med på det här. Följ med. 1 2 4. Alltså ser du forskjell? Ser du forskjell? Ja, det är helt sjukt. Men den här är väl kanske aller bäst för de som allerede har lite vipper. Ja, 100%. Mm. Och så bibs är liksom för alla självklart, men den är lite enklare att påföra för de som har lite mindre vipper, siden kosten här är så stor. Ja, och bibs har ju blivit en jättestor succé. Ja. Men den säger jag är lite mer för fest och den är lite mer, om du tar bibs så får du fransar som går liksom så. Mm. När du tar Space Intense så får du fransar som blir lite mer feathery. Ja, och att de blir lite liksom vitte. Ja, som att de flyger upp. Nu ska jag gå in med den här färgen. Alltså den är jättemagisk. Då är jag färdig, så då tänker jag att jag... Du pratar. Sitter och pratar med dig. Jag brukar alltid lägga väldigt brunt över fransraden. Och sen brukar jag lägga någonting i lite mer lila, varmaktigt precis över. Det är väldigt, väldigt fint. Ditt absolut favorit CAIA produkt, kategori, läpper. What is your favorite lip product? Ja, det är faktiskt... Nej, oh, jävlar. Jag skulle nog kunna säga att... Lip liners. Det är en av de bästa på hela marknaden. Nej, helt enig. Men det är också för att jag vet... Man får ju reda på så mycket när man är på fabriken. Ja. Och man vet så mycket om formula. Mm. Och liksom... Så jag vet ju verkligen att det här är så jävla bra. Mm. Så jag skulle nog säga läpppennorna. Ja. Sen så jobbar vi på nya färger. Mm. På de här. Men spännande. Just nu är jag inne i liksom den här kombinationen. Ja, vem var det? Vad sa du? Lucky Charm? Ja, den är också min favorit. Eller det var det du frågade, va? Ja. Så jag fattade rätt norska. Mm. Bara, which favorite lip product? Ja, du då? Of every. Oj. Ja, men jag är enig. Jag brukar Sonoran. Ja. Mojave eller Mojave. Oh, eller jag vet inte heller. Mojave. Ja, jag sa vi Mojave. Säger Mojave. Jag säger Mojave liksom. Ja, jo. Den brukar jag varens dag. Bryce brukar jag massa. Mamman min älskar Bryce. Ja, men den är lite rosa, favorit. Brun. Det är perfekt mammafarge. Ja, faktiskt. Och så är jag glad i Epic Babe, och så liker jag väldigt gott. Ja, men det är också min favorit. Den sån där lite djupare nude. Ja. På mig. Och det jag älskar med läppstiften är att de inte är helt matta, men de är inte liksom glossy. Nej. De är bara lite så här hydrating, fuktighetsgivande. Man ser lite läppe. Vad heter det? Fresh. Nej, fresh. Nej, men vad heter det när man ser lite
Ni vet när man har varit ute en hel dag, man är lite... Ja, alltså, ja... Som Jacqueline Hill alltid säger. Jag kan inte sluta sminka mig nu. Nu, alltså, oj. Någon måste be mig sluta. Slut! Nej, fortsätt. Alltså, jag måste ta en produkt som inte är släppt än. Men hörni, det var faktiskt allt ifrån oss. Yes! Det här var gøy. Det var väldigt gøy. Och nu har vi fått äntligen brukt de här, alltså även om det heter face palette så betyder det inte att du bara må bruka det. Nej. In your face. Nej, exakt. Mm. Alltså verkligen, smink handlar ju om att experimentera. Yes. Och det här är sjukt nice att ha med sig, speciellt när du ska resa. Mm-hmm. En sån här produkt som är liksom både smal och den är praktisk. Det. Och du kan få liksom akkurat det du vill, lite som på locket, du kan bruka det på kroppen, ja, du kan ja. Bruka det i ansiktet. Exakt. Alltså, vi rekommenderar ju verkligen våra borstar, men de är så himla fina. Ja. Men hörni, nere i beskrivningen, där har vi ju allting länkat. Yes. Direkt link. Ja. Och vad är det du brukar säga när du avslutar? Jag säger tusen hjärtligt tack för att du så på allsammen. Visst du likte videon så gärna tumme upp. Lägg in en kommentar hvis du vill, eller hvis du har någon idéer, hvis du har någon sån där, åh, dere burde göra detta, ja. Vill vi se mer av detta, så lägg det nede i kommentarfältet. Och jag brukar bara säga peace out. Hej då. Puss, puss.